Hallå det är allesammans! Och välkommen till episod 3 av mitt Ajax Karriärläge. Den här videon kommer vi spela tre matcher som vanligt och eh, jag tror faktiskt att eh, transfer deadline day eller vad det nu heter på svenska, jag kommer inte ihåg kommer att vara med i den här videon också. Och det var faktiskt en som skrev i kommentarerna att de ville se 15 minuter eller alltså längre videos, 15 minuter och sånt. Så den här videon är 8 minuter, jag vet att ni kanske inte lever upp till 15 minuter. Men det är väldigt, väldigt långt och mitt internet är ganska dåligt. Jag kommer få ett bättre snart. Kanske om en, runt en månad och då kommer jag kunna ladda upp eh, längre videos och sånt. Men just nu, 8 minuter kanske tar 5-6 timmar för mig att ladda upp och 15 minuter tar nästan hela dagen och jag har faktiskt inte tid att inte kunna använda internet på så lång tid. Så det är bara därför jag hoppas ni... Det är bara därför jag inte kan göra det, så jag hoppas ni förstår mig. Men runt 8-7 minuter istället för 5-6, som jag alltid har gjort. Men... Det kommer fortfarande tre matcher, så det går inte vara fler matcher på det att jag visar lite mer highlights och sånt som så ni inte missar allt för mycket. Men den här första matchen är mot 20 och ni ser att jag bytte spelhastigheten snabb för jag har haft väldigt svårt att göra mål när jag spelar på normal spelarhastighet och jag bytte till snabb. Men jag har faktiskt ett par saker att prata om och det är om FIFA 14, hur det är, eh, om jag tycker om det och eh, vad som helst. Och om jag ska vara helt ärlig så tycker jag att det är ett väldigt bra spel men det finns väldigt mycket saker de måste göra bättre och jag hoppas verkligen att de patchar det. Och Den första saken är att spelet kraschar eller freeze, jag vet inte hur man säger det. Och Det händer eh, då, på dåliga dagar om man säger så, så händer det kanske var tionde minut, jag kan knappt spela en match. och Mitt record på med Team, för jag har faktiskt spelat på matcher, jag tror det är tre vinster och tre förluster och sånt. Och Jag har faktiskt vunnit egentligen, jag har tekniskt sett vunnit alla matcher för att jag har blivit disconnectad på hälften av matcherna. Vilket jag tycker är sjukt dåligt och jag har hört att väldigt många har problem med det. Och Jag tror inte jag kommer spela online någonting förrän de fixar det för att det är ingen idé, för jag vill inte få massa förluster på mitt rekord. Inte för att det gör så mycket men det är inte kul att bli av med vinster och sånt. Så det är ett väldigt stort problem, så jag vill gärna att ni ska skriva i kommentarerna, har ni problem med det? Jag har faktiskt hört att det är nästan bara i Xbox som har problem med eh, att det kraschar och sånt. Och Det är värre för andra och sånt. Jag vet inte om det är att jag har dåligt Xbox eller någonting. men jag tror faktiskt inte det. För det är väldigt många eh, som spelar på Xbox som har, har, eh, har problem med det. Och Därför kommer jag antagligen köpa PS4 om de har så här kraschningsgrejer eh, på Xbox. Jag vet inte. Men jag kommer ändå antagligen inte köpa PS4 när det kommer ut för jag kommer inte ha några pengar för det. Men det är nästan ungefär samma spel ändå. Men i den här matchen som ni ser så leder vi med 2-1 och NO kommer med ett väldigt fint långskott. Och det där tänkte jag verkligen inte jag skulle gå in. Och NO är faktiskt en väldigt bra spelare centralt FC mitt. Men jag har faktiskt en liten rolig historia med Twente för det är faktiskt det första laget jag gjorde karriärläge med på alla FIFA och det var FIFA 2005. Och Jag kommer ihåg att det var en, jag vill inte prata lite konstigt, men det var en som var väldigt väldigt bra. Jag vet inte riktigt vad han hette, men han var riktigt duktig och han gjorde alla mina mål. och Jag kommer ihåg att 20 var det första laget jag spelade med på kareläge för väldigt många år sedan. Lite kul historia om dem. Men det här laget har vi aldrig hört talas om, Go-Ahead Angels. Vad de heter. Det är ett nytt lag som har kommit till från andra divisionen. Och kolla vilket konstigt mål Bojan gör. Jag vet inte hur det är inte är offside. Någonting. Jag tror det är för att han är inne i målet när bollen slås som gör att det inte är offside. Och det är ett väldigt lätt mål. Um, och Sen så kommer Zigge som skjuter och rituren Väldigt otroligt att inte får in den där, men bra försvar. Men som sagt, det här laget är eh, nytt promoter om man säger. Eh, de är från andra divisionen, jag, jag tror det. Jag, jag kan inte tänka mig att de är något annat, för jag har inte hört talas om dem. Så det är inte det bästa laget som sagt och jag leder med 1-0 just nu och jag hade en väldigt bra chans här med Bojan. Men de kriterar faktiskt här med Moreno. Väldigt, väldigt snyggt mål faktiskt. Väldigt bra cross av Ant Antonio, tror jag han hette. Eller Antonia eller något sånt konstigt. Väldigt snyggt mål. Och ett 1 i det vilket inte är det bästa resultatet mot Go Ahead Angels. Ehm, väldigt konstigt namn faktiskt för en klubb. Ehm, just att de inte heter bara en sak, utan de heter verkligen... Ehm, ja, de heter som de heter eller vad man säger. Ehm, typ Kom Igen Änglar eller något sånt. Men Duarte gör två ett väldigt snyggt mål. Antagligen snygga mål jag gjort än så länge på FIFA 14 karriärläge. Ehm, väldigt snyggt mål där. Men jag har faktiskt en sak till att berätta och det är att ehm, jag vill faktiskt att ni skriver kommentarerna nu och ni behöver inte bara skriva det för att jag, jag, jag gillar inte när, eller jag gillar det såklart när ni skriver massa kommentarer. Men man vill också veta hu hur jag gjorde, om videon var bra och sånt. Men jag vill att ni ska skriva um, om ni vill se 14-15 minuters långa videos men då kanske de bara kommer upp var fjärde, var femte dag. Då kanske jag bara lägger upp en video per vecka eller att jag kanske lägger upp 2-3 uh, karriärläggningsvideos som är ungefär 6-8 minuter Eh, fast då kommer det fler varje vecka som sagt. Och eh, Skriv gärna i kommentarerna vad ni tycker. Vad tycker ni om det? Är? Men Ajax styrelsen är väldigt glada och de tycker att jag spelar kvalitetsfotboll och vilket är riktigt nice. Men vi har fått en slutgiltig rapport på William HC. för jag vill gärna ha en anfallare som var ganska på potential. Brasilianare tog jag för att han skulle scouta där. Jag vill ha en som ja, kunde vara på bänken ganska mycket men ändå men ändå kommer in och göra en helt okej okay match. Så han är 1,86 högerfot och som ni ser på hans bästa sätt så är han ganska balanserad. Inte den snabbaste men ganska stark. Och Han är fortfarande väldigt bra. Så Jag tar helsäsongslån men ingen uppgift för framtida lön. Tror jag det är, men jag tror de menar framtida köp. Och eh, jag, Inför den här matchen mot eh, Hercules så byter jag in Tobias Sana. För det var väldigt många kommentarer som säger, säger att jag ska spela med Sana. Och, jag spelar med Sanna kanske var tredje match ungefär. Men eh, jag tycker Fischer är mycket bättre och han har bättre potential på allting. Men Sanna kommer få spela ett par gånger för att få upp hans potential. Men det är ett väldigt snyggt mål här och Sig Sigurdsson. Eh, om det är någon som kommer från Island, antagligen inte. Men om det är någon som eh, kan isländska uttal så vill jag gärna veta hur man säger det i namnet. För jag, jag säger bara Sigurdsson, jag, jag, det är säkert helt fel. Men, men... Men Bojan här kommer, han har ganska bra styrka eh, och han slår in den cross och det är 2-0. Och vem är det förutom Sigurdsson? Väldigt snyggt mål, 2-0 24 minuter in. Och vi får en drömstart in i den här matchen. Eh, och Jag har faktiskt märkt det att krossa in den och nicka är nästan det bästa faktiskt. Och Kamaku, eller Shamaku, eh, från Malaga, eller som jag köpte från Malaga, gjorde en helt okej pass men inte det bästa skottet. Två nollor i i alla fall, vilket är ett väldigt bra resultat för oss. Och vi, Jag tror faktiskt att vi leder ligan om vi vinner den här matchen. Om vi inte redan leder den. Men det helt okej skott där, men det gjorde ingenting. Och Det här kommer vara episodet, så skriv som sagt i kommentarerna om vi, ni vill se längre episod fast mindre av dem eller lite kortare och fler av dem. Och eh, ja, Jag hoppas att ni tar om detta episodet och vi ses. Hej då.